Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra ett full face of makeup store. Och det är ju så att sedan en månad eller lite mer faktiskt sen så började jag jobba på makeup store. Jag är numera butikschef på Göteborgsbutiken på Vallgatan. Så där hittar ni mig nu för tiden om ni har missat det. Och det är många efter att jag började där som har frågat mer om makeup stores produkter. Och för er som har hängt med länge på kanalen så vet ni att makeup store har varit ett av mina favoritmärken i väldigt många år. Men jag har legat efter ett litet tag nu och känt att jag inte riktigt har använt makeup store så mycket som jag kanske har borde. Och nu använder jag givetvis väldigt mycket makeup store eftersom jag numera jobbar på en makeup store. Så jag tänkte att jag skulle göra ett full face utav makeup store idag. Det har jag gjort redan såklart. Så har ni några som helst frågor eller någonting, lämna dem här nere, titta gärna på hela videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Ni får gärna berätta för mig vad ni gillar ifrån makeup store nere i kommentarsfältet, så kan ni bolla lite idéer tillsammans och jag kanske får lite ny inspiration av vad som är riktigt riktigt bra. Makeup store har ju ett enormt sortiment så jag ännu inte har hunnit beta av, men jag jobbar på det i alla fall i butiken. Så jag hoppas att ni tycker att den här videon ska bli rolig. Det blir alltså den här looken. Så vi kör igång och börjar direkt på ögonen. Så, då kör vi igång. Jag har redan provat mina ögonlock. Det är den enda produkten i hela den här videon som inte kommer vara makeup store. Och det här är i alla fall P. Louise Base. Ni vet att jag alltid använder den här som ögonskuggsbas. Däremot måste jag säga att ögonskuggsbasen ifrån makeup store som heter Eye Base Primer är fenomenal. Jag äger den bara inte själv, men jag använder den varje dag på jobbet. Jag tycker att det är, alltså det är en sjukt bra produkt, men ni vet, älskar P. Louise, kommer alltid använda det. Jag tänkte använda två stycken micro shadows idag. Och som ni ser har jag valt några av mina favoritfärger. Just de här är helt nya, jag har använt dem på jobbet tidigare, men nu har jag filurat hem dem till mig själv. De här är så jävla fina och superpigmenterade. Makeup stores ögonskuggor, det kommer i massa olika varianter. Micro shadowsen har gått från, ni vet, typ den här storleken till de här. Och det är någonting som jag vet att väldigt väldigt många har liksom bett om i många år. Det är därför de har bytt ner sig i storlek då liksom. De här är ju så jävla fina. Det som är negativt med microshadowsarna är, tycker jag, att det inte finns så mycket färgglada skuggor än. Det finns en hel del färgglada men inte supermånga än. Och ni vet att jag älskar det här livet. Men det här är två av mina favoriter. Jag har också en som heter Sunburst, som är jätteorange, som jag har älskat. Ni har sett mig använda de här på min Instagram story jättemycket på senaste, det vet jag. Men de här tänkte jag använda, så jag kommer referera dem då. Det här är alltså Hunter och det här är Blaze. Sedan har jag en skugga som är nog min absoluta favoritfärg ifrån makeup store. Och det är cashmere. Men jag hittar den inte, så jag kommer att använda för skimmer. För jag hade inget ljust skimmer nog för looken jag ville göra. Så kommer jag använda highlight-delen i smogduon. Bara så ni vet. Men oavsett så älskar jag verkligen micro shadowsarna. Det finns också Eyedust och Stardust och sånt som är lösa skuggor. Men jag har inte köpt hem så mycket än för att jag håller på att testa lite och se vilka jag känner att jag behöver och så. Men nu kör vi. Jag kommer börja med färgen Hunter och den kommer jag packa på i ytterkant av mitt öga. Och det gör jag med en stor fluffig pensel också ifrån makeup store. Jag tycker att den här lila är helt fantastisk. Och jag måste säga det att 711 som jag använder här nu, det är en stor fluffig pensel. Sedan jag började jobba på makeup store, det är som sagt lite mer än en månad sedan nu, så har jag använt i stort sett ingen annan fluffig pensel än den här. Jag älskar den här, jag tycker att den är helt fantastisk. Den kostar 195 kronor, så det är ingen billig pensel, absolut inte. Men kvaliteten är helt outstanding och formen är, åh, älskar den här. Nästan lön ska jag köpa några till, för att ni vet att jag sminkar mig väldigt mycket, så jag behöver fler penslar. Men wow, älskar i alla fall den här. So good, so good. Nu kommer jag att ta färgen Blaze, som är då den här väldigt väldigt rosa. Och den kommer jag att lägga över den lila och också på innerkant. Och det kommer jag göra med samma pensel 711. Och helt enkelt följa den här hela vägen in. Bygga upp dem, se till att de är så pigmenterade som jag vill ha dem. Och sen kommer jag skära ut mitt cut crease. När de är ihopblandade som jag vill ha dem så kommer jag att ta min Cover All Mix Concealer och jag kommer använda den ljusa i mitten som är den färgen som heter Skin då, alltså en väldigt väldigt ljus beige, och använda den för att skära ut mitt cut crease. Jag har verkligen gillat att göra mitt cut crease med en lite tjockare concealer, och Cover All Mixen är ju liksom en krämconcealer. Det är inte en flytande concealer, så att jag tycker att den funkar jättebra, plus att den verkligen håller hela natten.
Nu kommer jag ta lite av den lila och blända kanterna inåt bara. Och det gör jag med samma fluffiga pensel som jag använde tidigare. 711. Eftersom jag inte hade ett skimmer som jag egentligen vill använda, eller jag har ju kashmir här någonstans. Det är för övrigt typ en, det är en rosa med typ nästan lite röd underton. Med väldigt, väldigt vacker sheen liksom. Alltså skimret är väldigt, helt fantastiskt. Om jag hittar den innan den här videon ska redigeras så tar jag en bild och fäller in. Men jag tar den här ljusa nu. Det viktigaste är att det är en ljusare skugga. Jag hade inte så jättemånga ljusa. Och framförallt så har jag köpt de flesta matta, för att de matta skuggorna är helt fantastiskt. Men jag kommer använda den här. Det här är alltså highlighten ifrån Duo Shading Smog. Så det här är alltså färgen Smog, som är extremt bra. Jag kommer inte använda den idag tror jag, för att jag tänkte använda lite annat. Men highlighten där använder jag. Men Smog är helt sjukt bra, verkligen. Mwah. Alltså, det här blir så jäkla bra. Sedan kommer jag att lägga en glitter eyeliner. Och det här är glitter eyeliner i färgen Diamond. Och den kommer jag lägga längs den här kanten. Makeup Store har 4, eller nu blir jag osäker, bara 5. Nej, det finns en sån här som heter Diamond. Sen är den rosa, en brun, guldig, nej. Jag har i alla fall den här och den rosa. Det här är min absoluta favorit. Den här har jag haft i ganska många år dock. Så det är nog kanske dags att byta ut den här. Men älskar glitter eyelinerna. Det bästa med dem är, förutom att de är fullpackade med, att det är en väldigt, väldigt liten applikator. Alltså den syns ju knappt när jag gör så här. Så att man verkligen kommer åt när man vill ha den. Det är ju det största problemet med glitter eyeliner överlag. Och det lyckas verkligen Makeup Store med. Så där är egentligen ögonen färdiga. Väldigt effektfull om jag får säga så själv. Nu kommer jag sätta på ett par fransar. Det här är ett par som jag använt tidigare givetvis. Det här är Estalin Gorgeous. Jag har inte testat jättemånga utav Makeup Stores fransar, men jag applicerar dem ju dagligen på kunder liksom. Och folk brukar tycka om dem jättemycket, de är lätta att applicera och sådär. Det här är de mest dramatiska som Makeup Store har. Jag gillar verkligen en style som heter Fashionable också. Jag har tyvärr inga hemma, men jag har verkligen börjat älska dem, så de ska jag nog köpa snart. Men det här är i alla fall stylen Gorgeous. Så jag applicerar dem på ögonen och sen får ni se hur det ser ut och sen går vi vidare till basen. Så, nu har jag satt på lösögonfransarna. De är väldigt, väldigt fina. Jag vet att de också mjuknar upp lite. De här är bara andra gången jag använder det här paret. Så de är lite svåra att applicera. Men de blir mycket mjukare snart. Och det är perfekta vardagsfransar för mig, som vill ganska dramatiskt. Nu tänker jag prima mitt ansikte lite. Och det som jag använder för att prima mitt ansikte just nu är Skin Repair från Makeup Store. Det är en väldigt rik dagkräm, men jag älskar att använda den som en primer. Så jag brukar bara ta upp lite. Jag har redan gjort min hudvårdsrutin liksom, men ge lite extra fukt, det är aldrig dåligt. Och den här är väldigt vad ska man säga? Den gör att min hud blir väldigt len och väldigt mottaglig till smink. Så jag gillar verkligen att använda den här precis under sminket liksom. Så nu låter den här bara sitta lite grann innan vi går in med själva basen. Men den här är superhärlig. Den är verkligen, det står verkligen det, a gentle and non-greasy formula. Det är den verkligen inte. Det är mycket fukt i den, men jag skulle gissa att det inte är så himla mycket fett i den. Det står också att den är berikad med vitamin E, vilket är amazing. Så den här gillar jag jättemycket, jag kommer bara låta den sjunka in en liten stund. Jag kommer lägga lite strobe glow på mina högpunkter i ansiktet. Jag ska använda en väldigt luminous foundation, men jag vill ändå lägga lite extra highlighter här. Den här har funnits på Makeup Store länge. Jag har faktiskt en annan sån här tub i den fyrkantiga. Jag ska slänga ut den nu dock, för den är gammal. I den fyrkantiga förpackningen, alltså typ som Sculpt Excellence ser ut då. Men så här ser den numera ut, och då brukade det finnas fler färger, men nu är det bara den här som finns. Och det här är Strobe Glow i Aspen, och den är typ som en lite mer rosa liquid highlight, ni ska få se. Och den brukar jag gilla, jag brukar massera in den på alltså hela mitt kindområde. Ser ni vilken lysterskillnad? Jag bryr mig inte jättemycket om placeringen, eftersom jag ska lägga en foundation över, men jag tycker att det här gör such a difference. Så jag applicerar den på alla mina högpunkter. Jag undviker näsa och haka, för att jag har faktiskt börjat bli, inte olje där, men jag tycker att sminket har börjat släppa lite där på senaste. Så ni ser ju lystern då. Så den i kombination med dagkrämen är ju faktiskt helt sjukt bra. Den här kombinationen har jag använt typ varje dag i 2 veckors tid. Älskar det.
Vi kan prata lite om foundationet innan jag börjar applicera den så att det här hinner sjunka in lite grann. Det här är Sculpt Excellence. Det här är ifrån Cashew som är min perfekta färg. Jag har sagt det förut och jag säger det igen. Det här är den bästa undertonsmatchen som jag någonsin har testat. Det är en neutral underton cashew då. Och den är så himla bra. Den är neutral, snarare lite mot det varma än helt neutral. Jag tror att det är därför den gör sig så himla bra på min hud. Sculpt Excellence är en högtäckande foundation som har jättemycket lyster. Jag har alltså gått igenom, om jag bara gissar nu, jag är inte helt säker. Jag har säkert gått igenom, inte 10 sådana här, men säg 7-8 flaskor. Det här har varit en favorit hos mig så länge, sen barnaminne. Den kommer numera med en pump, förut kom den med en sån här, man skruvar upp den sån med en liten spatel typ. Men nu kommer den med en pump. Det här är i alla fall en all time favorite. Det här är verkligen en utav få högtäckande foundation som är tillräckligt återfuktande för min hud. Så jag älskar den här. Så jag kommer att applicera den över hela ansiktet. Och jag kommer att applicera den med Makeup Stores Blending Sponge. Det här är också en grej som jag inte visste att Makeup Store hade innan jag började jobba hos dem nu. Och det här är alltså en typ beauty blender, alltså en svamp som man blöter. Och ärligt talat, det här är den bästa svampen som jag någonsin har testat. Alltså faktiskt sjukt. Sjukt bra, den är jättemjuk, den är stor, den suger ut in väldigt, väldigt lite produkt. Älskar den, speciellt i kombination med Sculpt Excellence. Alltså jag älskar den här, ni ser ju. Alltså, älskar Sculpt Excellence, löjligt mycket. Om jag bara får välja en sak spontant ifrån Makeup Store just nu så är det de, alltså de här två bara tar jag och springer. Inga frågor alls faktiskt. Jag kommer att använda lite concealer och jag behöver väldigt lite concealer när jag använder Sculpt Excellence. För som ni ser har den täckt ut mer eller mindre allt. Men jag har alltid lite här mörkhet under ögat. Så jag kommer då gå in med Cover All mixen som ni allihopa antagligen har haft någon gång. I alla fall om ni är i min ålder så har i stort sett alla haft den här något tillfälle. Jag brukar mest använda den mittenfärgen som heter Skin då. Och den lite mer röda eller rosa eller laxrosa varianten. Det finns också en mörkare variant av den här förresten. Om man är lite mörkare än vad jag är. Men korrigeringen är ju på samma. Den gula använder jag väldigt sällan för att det är typ för att gömma lite mer finnar eller rodnad och så. Och det är inte riktigt vad jag behöver när jag använder det fulltäckande. Så att jag kommer använda Skin och den här laxrosa. Och lägga framförallt runt mina ögon men också runt näsan. Det har lite extra så här. Ja, ni fattar. Nu sprang jag runt och letade lite här. En av mina också favoritprodukter från Makeup Store som jag har använt väldigt mycket tidigare är det pressade kompaktpudret i Translucent. Och nu kommer jag precis på att det ligger på min jobbstation på jobbet. För att jag hade den med mig på jobbet häromdagen för att jag rann under ögat och sen tror inte jag tog med det hem igen. Så jag kommer bara sätta mina underögon med något annat random puder. Det är viktigt för mig, jag kommer använda ett puder på ansiktet som är mitt absoluta favorit. Och ett under ögonen för att jag behöver ett helt matt under ögonen. För jag har ett ganska tydligt underlock som liksom framhävs om jag använder ett skimmerigt puder eller ett mineralbaserat sådant. Så jag hade använt Compact Powdery Translucent som är the best. Men vi kör ett annat bara nu för sakens skull. Så då när jag satt under ögonen så vill jag sätta resten av min bas också. Och Sculpt Excellence är inte kladdig men den är inte matt ju. Den har ju väldigt mycket lyster. Så vill man att det ska hålla hela dagen så får man sätta ner den. Och det gör jag nästan alltid nu för det med Wonder Powder. Och för er som inte vet vad Wonder Powder är så är det ett mineralbaserat puder som har sjukt med lyster. Och jag använder den här på mitt ansikte i färgen Sinai. Ibland använder jag Sonora. Beroende lite på vad jag har för bas och hur mörk jag är och så. Men Sinai är den ljusaste och det är den som jag använder. Och den använder jag på en fluffig pensel och bara sätter hela ansiktet. Jag undviker då under ögonen för att jag vill vara matt där överallt annars. Så sätter jag min bas med det här. Och den har färg i sig men inte sådär överdrivet mycket färg så att det blir ett problem så att säga. Och det gör jag med en 400 pensel ifrån Makeup Store. Sen kom jag på nu, mitt i pudrandet, att jag skulle ju för helvete cream-contoura. Det har ju verkligen blivit en grej jag
älskar att cream contoura. Och jag köpte hem, jag ska se vad jag har lagt den här nu. Alla grejer ser likadant ut tänkte jag säga. Jag hade tänkt använda den här, för den jag precis köpt hem den för att jag skulle visa er. Det här är Duo Contouring Light. Det här är alltså kräm. Och jag har aldrig använt den här versionen som ni ser. Den här är helt ny, jag öppnade den igår. Som jag hade tänkt att använda, för att jag älskat att kräm contoura på senaste. Och det har ni säkert sett. Om ni följer mig på Instagram och så ser ni att jag verkligen har gjort det mycket på senaste. Men jag sköter det tydligen. Då kommer jag använda den här ändå, som jag sa att jag inte skulle använda. Det här är alltså för en smog som kommer i den här duo-shadingen. Finns också som en microshadow, alltså de här fyrkantiga som jag använder på ögonen. Då kommer jag använda den här för att först contoura ansiktet lite. Sedan kommer jag värma upp det senare med en annan produkt. Men contour it is. Jag använder Kaja Cosmetics F02. Som en nice till contour. Det fina med smog är att den är så himla neutral. Funkar på så många människor. Givetvis om man är ljus då. Så jag älskar hur smog ligger på ansiktet. För att det ser... Nu lägger jag ganska mycket smink. För att ni vet att jag gillar mycket smink. Man behöver inte göra det. Men det är verkligen så himla naturlig skuggfärg. Vilket jag verkligen gillar. Men för att värma upp ansiktet, så kommer jag att använda faktiskt samma produkt som jag använde förut för att sätta ansiktet, som heter Wonder Powder. Det kommer jag också använda nu, men det här är för en Gobi, som ni tydligt ser är ganska mycket för mörk för mig. Det här blir ett helt fantastiskt solpuder. Det är också ganska varmt i undertonen. Och givetvis så är det många som använder den här som ett setting powder eller för att fixera makeupen liksom. Men älskar Gobi som bronzer. Men det jag skulle säga är, som ni ser den här förpackningen lite annorlunda ut. Och det är, vi har inte ens fått in de här butiken än. Men eftersom jag fick hem den, alltså från hemsidelagret liksom. Vi har inte sått slut på de här förpackningarna än, så då kommer de här. Men det här är alltså den nya förpackningen. Som ni ser är den mindre. Det är lika mycket produkt i, tror jag. Jag måste dubbelkolla. Det är till och med mer produkt i. Det är 16 gram i den nya och det är 11 gram i originalet. Men alltså den här förpackningen. Så det är till och med mer produkt. Men de har minskat förpackningen, vilket jag tycker är jättebra. För att de här i all ära älskar locket att jobba igenom. Men de är tunga att ta med och så. Så det här är alltså den nya varianten. Vad glad jag blir att de har ökat storleken på förpackningen. Det blir verkligen en bra sellpoint. Älskar det nya allting. Älskar också att de behåller det här fyrkantiga, för att jag tycker att det är nice. Så den här ser alltså ut så här. Nu ska vi se här, kommer ett lock. Om ni har hållit in Huda Beauty produkt så är det en väldigt lik komponent. Och sen så är det sånt här litet skyddslock. Och sen kommer produkten. Som ni ser är den här ganska mycket mörkare än mig. Och det här har ju som sagt lyster i sig. Så det blir ett jättehärligt solpuder. Vi har också, eller Makeup Store har, för jag jobbar ju inte nu, har också Deluxe Wonder Powder i några färger bara. De finns inte lika många. Som är ännu mer skimriga. Och jag älskar dem. Jag ska köpa, tänkte jag, Gobi i Deluxen också. Men den har slutat lite tag i lager. Så ja. Och den här kommer jag då applicera med samma pensel som jag använde förut till pudret. Och det här är 400 powder. Och den använder jag då i utkanten utav mitt smink. Eller mitt ansikte. Alltså jag älskar Wonder Powderna som bronzers. Som sagt, de är superfina som setting powder, men... Oh lord, som solpuder alltså. I love it. Gud, gillar verkligen den nya förpackningen. Det var spännande. De här penslarna är så jävla bra också. Den här kostar, jag kommer inte ihåg vad den här kostar riktigt faktiskt. Det här är i alla fall Powder 400. Det här är den jag använder mer eller mindre varje dag nu till allting. Jag sätter ansiktet, jag använder bronzer, rouge, rubbet. Och när vi ändå pratar om rouge så plockade jag fram två olika varianter. Det här är mina två favoriter. Nu kommer min hund springande. Jag plockade fram två varianter. Jag har några till. Makeup Store är... Åh gud, alltså vi säljer så mycket rouge. Det märks att folk verkligen älskar våra rouge. Jag har plockat fram två stycken, en varm och en kall. Det här är två väldigt dova rouge. Och det är the best. Det här är caramel och det här är peach. Älskar båda, men eftersom jag har lite kallare på ögonen, lila och det här, så kommer jag använda caramel. Men wow, de här är så jävla bra. Älskar att de är lite dovare, så att det blir inte de här clownkinden och ingenting, utan det blir bara awesome. Så jag tar samma pensel och lägger rouge. Jag ser så sminkad ut idag. Jag vet inte vad som hände. Bara lövigt. Sedan kommer jag att highlighta. Jag älskar i alla fall rougen. Det var det jag skulle säga. Sedan kommer jag att highlighta. Jag leker domino med de här. Jag hade plockat fram en annan highlighter. Där hade jag lagt den. Det här har varit... Nej men. Det var contouringen. Vad har jag lagt den då? Det här är positivt och negativt. Allting ser likadant ut. Så jag måste vända på dem. Där var den.
vända på den för att få en bild. Den här har jag också haft ett tag men använt väldigt väldigt lite ändå. Men wow, så jag började jobba på makeup store nu. Ni ser ju knappt den här. Det här är en väldigt väldigt ljus highlighter, ni ser här, kolla här. Som heter Diamond Shine. Alltså den här, oh lord, det här, den är så jävla fin. Det viktigaste med den här highlighten och faktiskt alla makeup stores highlighters, inklusive skimrarna till ögonen, går ju alldeles utmärkt att använda som highlighters. Men man måste jobba in dem i huden. Man kan inte bara lägga ett streck och känna sig nöjd. Jag brukar säga hur viktigt det här är, punkt, när det kommer till highlighters. Nu gick min pensel sönder. Snyggt, ja, men det var bara den här pluppen. Men hur viktigt det är att jobba in den i huden. Den här är nästan lite jelly, eller alltså den är väldigt väldigt mjuk. Så jag brukar jobba in lite produkt i penseln. Jag jobbar väldigt ofta med sidan på penseln ju. Slår av lite. Och sen kolla bara. Oh. Oj då, nu blev det effektfullt tänkte jag. Nu blev det jättemycket. Men oh lord, jag har använt den här löjligt stört mycket på senaste. Jag vet inte varför jag inte gjort det innan. Men alltså, åh, lägger bara lite. Lite överallt för att jag lever för det. Och jävlar vad mycket highlighter det blev. Jag bara går över lite. Till och med jag har gränser, hörni. Kolla här bara. Blup, blup, blup. Åh, kolla vad fin det är. Gud, jag lever för den här alltså. Åh, sweet lord. Baby Jesus. Jag ska också fylla i mina ögonbryn och sen när jag började jobba på makeup så har jag heller typ inte använt någonting annat. Det här är Premium Tree Brow. Det här är alltså inte den original Tree Brow med tre stycken skuggor som för övrigt är the best. Utan det här är skugga, kräm, skugga, eller skugga på mig, skugga kan man väl säga. Sjukt bra, alltså sinnesstört bra. Så den här kommer jag placera mina bryn. Jag gör det off cam för att det här inte ska bli alldeles för långt. Sen kommer jag också lägga de rosa och det lila under ögat så att vi är klara med ögonen. Så det jag gör med bryngrejen egentligen, det är att jag först fyller i med kräm i ytterkant och sen fyller jag på med puder. Och jag älskar den och jag applicerar alltid den med, nu vet jag inte vad jag la den, men det är 704 ifrån makeup store. Det är en snedskuren väldigt liten pensel som är amazing, riktigt riktigt bra. Jag har ju verkligen köpt de penslarna som jag älskar allra allra mest. Och sen får jag fylla på lite över tid för att, ja, ni vet, plånbok, sådana saker. Men där har ni i alla fall basen, ögonen färdiga. Jag tänkte att jag skulle mista lite och jag har fortfarande den gamla flaskan. För att jag köpte på mig faktiskt två eller tre sådana när de bytte förpackning. Men den är mer fyrkantig nu för tiden. Men jag har fortfarande, jag är på min sista nu. Som jag tänkte jag skulle använda upp innan jag köper en ny fyrkantig liksom. Men det är precis samma produkt, inga konstigheter, det är alltså Face Misten. Det måste ju vara en av makeup stores absolut bäst säljare för vi säljer helt sjuka mängder av den här i butiken. Så jag älskar den, så jag kommer mista mitt ansikte lite. Till skillnad mot många andra så gillar jag faktiskt när misten är ganska stark. För det är den på den här. För det känns inte som att jag får någonting på ansiktet annars. Så nu har jag verkligen mistat ansiktet, jag låter det torka lite. Jag kommer att använda läppprodukt givetvis. Jag har mycket på läpparna, eller mycket på ögonen. Jag vill inte ha så mycket på läpparna när jag ska till jobbet. För att jag har inte alltid tid att applicera om den hela tiden. För ibland har vi väldigt mycket bokningar, idag är en sån dag. Så jag kommer använda en av mina favoriter, så här ni vet, neutrala som man bara släpar på. Och det är faktiskt Lilla Ängeln. Det här är, den heter exakt Red Angel Emma. Och det här är ett lipstick i den sheer formulan. Hela vinsten för de här läppstiften går till en organisation som hjälper till med barn. Allt om det står på makeup stores hemsida, jag kan också länka ner det. Men det här är ett helt fantastiskt fint läppstift. Det kommer då med de här ängelvingarna. Annars samma förpackning som alltid. Och sen så är ju alla makeup stores läppstift med krokodilmönstret som jag älskar. Och det här är ett helt fantastiskt bara nude. Det är lite kallt, kommer passa jättebra till det här. Och framförallt sheer då. Så det kommer bara ge färg, det kommer förstärka mina läppar. Men inte något helt galet liksom. Det här köpte jag nu i dagarna när jag har dragit mig till det i butiken hur många veckor som helst. Men jag älskar det här känns bekvämt, det är snyggt, I love it. Jag har, jag ska visa er här, en hel hög med läppstift här. Nu ska vi se om ni ser utan att jag häller ut alla. Är det inte säkert, men jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Och sen har jag säkert två i handväskan, något som jag inte har hittat och så. Hälften av de här behöver jag säkert slänga, för att de är ganska gamla.
Och den andra halvan måste jag kolla igenom så att alla färgerna fortfarande finns kvar. För det, jag vill gärna ha färg på mig i butiken som fortfarande går att sälja givetvis. Så jag ska gå igenom dem, därför har jag plockat fram dem på det här sättet som jag visade där i. Men här har ni egentligen min färdiga lilla look. Vad tycker ni? Det här lilla svarta och så här, vi har ursäkt för att jag har precis färgat håret, så att det är lite... lite så. Men det här är min färdiga look. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att höra lite mer om makeup store produkter. Jag ska inte tjata sönder det bara för att jag jobbar på makeup store, men jag vet att många av er har bett om lite åsikter på det. Så är ni taggade, bor i Göteborgsområdet, kom in till min butik. Det ligger som sagt på Vallgatan 33, inne i Torgpassagen vid Lush. Så kom gärna dit och hälsa om ni vill det. Ni behöver absolut inte handla något, ni får gärna komma och hälsa ändå givetvis. Kom ihåg att inte störa mina kollegor bara när de jobbar. Ni får gärna komma in när jag jobbar, eller liksom så. Ni får gärna komma in alltid givetvis, men ni kanske inte behöver störa mina kollegor när de jobbar, utan då får ni störa mig i så fall. Men jag hoppas att ni tyckte att det här var kul som sagt. Glöm inte bara att prenumerera innan du går därifrån. Jag länkar alla grejer ner i beskrivningen. Så får ni ställa några frågor om det är något speciellt om makeup store, så lovar jag att försöka hjälpa er efter bästa förmåga. Ha en jättebra dag nu, och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!